That's it, sponsras av Hype som är en onlineförsäljare av nikotinpåsar och Sturebadet som är takvåningen vi spelar in avsnittet på. Ni hittar länkar till alla våra sponsorer under videon och det här är dagens fråga. Jag skulle säga att testa saker, alltså att jag har svarat ganska likt en annan fråga, men det är, utsätt dig för det som du tycker är jobbigt. Om du känner att du har dåligt självförtroende när det kommer till exempel vissa personer, det kan vara i vissa situationer, det kan vara allmänt. Träna på det sättet i den situation du känner att du har väldigt dålig självförtroende. Mm. Utsätt dig för det. Det är vad jag skulle ha gjort. Vad tycker du? Alltså det är svårt det där. Så både självkänsla och självförtroende är två ganska så här heta frågor. Och det kan ligga så mycket bakom ett dåligt självförtroende. Absolut. Så jag tror att så här, känner du att du har dåligt självförtroende, och nu är det också en fråga om det är business eller om det är skolan eller på jobbet eller liksom vad i ett äktenskap eller kompiskap eller vad det är att vara. Men så här, jag tror att just med självförtroende så måste man verkligen så här, titta på dig själv. Och så här, jag är bra. Och det kan låta sig lite klyschigt när man säger så. Men ju fler gånger du säger det, och att du också ska omge dig med människor som tycker att du är bra. För att om du omger dig med människor som tycker att du... Tycker de ner dig? Ja, men då tycker ner dig, eller så här, dåliga kompisar eller dåliga kollegor eller vad det är. Då sänker du självförtroende. Ja. Men menar, det är ju bättre då att kanske så här, om man har några som är lite high-fiviga mot den. Ja, men lite peppiga. Ja, och sök dig då lite mer till den typen. Det är faktiskt ett väldigt bra råd. Det sista tycker jag är väldigt bra råd. För att vill du öka ditt självförtroende, omringa dig med 5 personer som höjer dig. Ja. Och förstår samma ditt värde. Och alla har vi också kanske dåliga dagar. Ja. Där man känner att så här, men idag känner jag som att jag har världens sämsta självförtroende. Jag är usel. Då kan man ju faktiskt så här, ringa till de personerna, som du säger, de här 5 eller absolut. Vad det nu är, och bara så här, säga det. Alltså jag mår skit. Och då kommer de alltid säga till dig så här, men alltså, jag tycker du är grym, du är bra på det här och här och här. Och även fast du vet kanske att de säger så, för att du ska må bättre, så mår man bättre. That's it.